4, 3, 2, 1. Start 120. Höger 2 plus, ny för något 60. Vänster 5 lång 80. Höger 6 över krön 80. Vänster 4 öppnar något lång. Vänster 5 plus. Kommer det här vänster 5 plus. Höger 5 plus. Vänster 6 150. Höger 5 minus. Höger 6 80. Höger 5 minus, nyper 4 sten. Vänster 4 plus upp 60. Grön vänster 4, nyper minus. Höger 5, 40. Vänster 4 plus, höger 5 minus upp 60. Vänster 4 plus, höger 5 minus. Upp 60, vänster 4 plus, katt 80, höger 4 plus, över litet grönt 80, vänster 4, höger 3 plus, vänster 4, till vänster 2 minus don't här, höger 5, vänster 5, höger 5 80, vänster 4, ny för exit, höger 5, rakt över grön 80, vänster 5, 60, höger 5, 60, höger 5 plus över grön, vänster 6 över grön och vänster 6 plus över färisk 80, 180, över färisk 80, vänster 5 minus 200, höger 2 hal på kullersten. Vänster 6 lång 60. Höger 5 ny för något. Vänster 5 60. Höger 5 minus. Höger 5 minus är ny för överkrön 60. Höger 5 minus. Vänster 6 överkrön 200. Vänster 6 100. Rakt överkrön till höger 5 som ny för minus sent. Vänster 4 öppnar rakt överkrön 100. Vänster 6 över krön 100 och höger 3 som nyper 2. 20 meter. Vänster 4 plus 80. Vänster 3 plus don't 80. Rakt över krön 100. Höger 4 plus 180. Krön, vänster 5 plus 200. Rakt över litet krön 40. Höger 5 som nyper 3, 20. Krön till vänster 2. Höger 2, don't. Höger 6 över krön, 60. Vänster 4 plus 80. Vänster 5. Höger 6 är lång 20, höger 5 plus 40 och vänster 5 öppnar och nyper 3. Vänster 6 40. Höger 5 minus 150 här. Vänster 5 80. Höger 5 minus som öppnar och nyper 4. Vänster 5, öppnar rakt över krön. Alltså vänster 5 här öppnar rakt över krön och vänster 5 lång.
Höger 5 plus, lång, ny för något. Kort vänster 6, 40. På vänster, höger 5, vänster 5 över grön, 180. Vänster 5, ny för något, 100. Höger 6 över grön. Alltså höger 6 över grön här, vänster 6, höger 6. Vänster 6 minus 80 meter och höger 3 som öppnar och nyper 40. Vänster 5 120. Höger 5 plus grön, vänster 5 som nyper 4. Och höger 5 minus över grön. Vänster 5 lång. Höger 5 minus lång. Höger 5 över grön 300. Färris 80 meter. Vänster 6 100. Höger 5 20 och vänster 2. Höger 5, vänster 5. Höger 5, 40. Höger 4 plus. Krön, vänster 5 minus 60. Vänster 3 minus 100. Krön, vänster 5 minus lång. Krön, vänster 5 plus 80. Vänster 5 minus 60. Nu har vi här och höger 5 minus 120. Höger 4 ny för 80 och vänster 3 minus 60. Höger 5 minus. Nu kommer här höger 5 minus och höger 6, vänster 6 80. Höger 5 150. Rakt över krön 100, vänster 4, 80. Och höger 3 plus, vänster 4. Höger 3 plus här och vänster 4 direkt, 150. Höger 4, vänster 5, 160. Höger 2. Vänster 5, 150. Krön, vänster 4. Höger 5. Vänster 5, 80. Vänster 5, 80 har vi här uppe och höger 4. Och rakt över krön till höger 4. Vänster 5. Och vänster 4, 60. Rakt över krön, 80. Höger 3 plus. Vänster 4 lång. Jag kommer alltså vänster 4 lång över mål och höger 3 efter mål.